En annan som vill säga tack för allt stöd ikväll är Resa. Tjena, grymaste publiken. Ja, och hej på er, alla mina underbara fans, mina underbara vänner och mina nära kära. Jag vill bara säga tack så jättemycket för ni alltid håller min hand och alltid står bredvid mig. Så ikväll ska jag sjunga bara till er, Youth Girlfriend. Resa, you got a friend. Nu till mina allra bästa kompisar där borta. Ja, Resa. Förra veckan så var det riktigt rabalder om ditt uttal när det gäller när du sjöng på engelska. Och denna veckan märks det verkligen att du har övat. Det låter kanonbra. Se, lite träning och det funkar, eller hur? Otroligt skön utstrålning, måste jag säga. Man känner sig glad när man tittar på dig. Sen kunde jag känna lite som att du inte bjöd in i din värld. Att du ville mer jaga in publiken. Och det känns som att du ska tro på dig själv, för du är ju superbra. Så att vara mer liksom... Underbart. Kanske är det kärleken som hänger i luften här. Men jag bara satt och kände så att du är så begåvad. Din röst är så enormt speciell och ikväll tycker jag verkligen det kom fram. Du passar väldigt bra i sån här musik. Du lyfte upp det här gamla örhänget av Carole King till något nytt och fräscht, vitalt. Nice. Tack så mycket. Hej allihopa, det är Reza här. Vill du rösta på mig? Ring 099-414-04 eller sms Reza till 72-400. Tack så mycket. Ciao, ciao. Mariette står laddad för att ta med oss till Västkusten.